أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. I Allahs namn, den nåderike, den benådande. والنازعات غرقا. Det är dem som våldsamt sliter ut. والناشطات نشطا. Och de som ivrigt drar ut med mildhet. والسابحات سبحا. Och simmarna som simmar. فالسابقات سبقا. Så att de alltid hinner före. فالمدبرات أمرا. Samt de som har hand om befallningarna. يوم ترجف الراجفة. Den dag då skakningen våldsamt kommer att skaka. تتبعها الرادفة. Som därefter följs av det nästkommande. قلوب يومئذ واجفة. Hjärtan kommer den dagen att dunka. أبصارها خاشعة. Deras blickar kommer att vara sänkta. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة. De säger, ska vi verkligen återställas till vårt förra tillstånd? أَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً. Efter det att vi blivit mörkna ben. قَالُوا تِلْكَ إِذًا كَرَّةٌ خَاسِرَةٌ. De sade, det kommer i så fall att vara ett återvändande med förlust. فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ. Men det är säkerligen inget mer än ett enstaka skjut. فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ. Och det kommer att befinna sig på jordens yta. هَلْ أَتَاكَ حَدِيثُ مُوسَى. Har berättelsen om Mosa nått dig? إِذْ نَادَاهُ رَبُّهُ بِالْوَادِ الْمُقَدَّسِ طُوًى. Då hans herre ropade till honom i den heliga dalen Toa. اذهب إلى فرعون إنه طغى. Sägandes, bege dig till faraon, för han har säkerligen gått för långt. فقل هل لك إلى أن تزكى Och säg till honom, är du villig att rena dig? أهديك إلى ربك فتخشى. Och att jag vägleder dig till din herre, så du må frukta. Så han, Moses, visade honom det största tecknet. Men han vägrade tro och lydde inte. Sedan vände han honom ryggen och strävade. Och samlade sedan ihop och ropade. فَقَالَ أَنَا رَبُّكُمُ الْأَعْلَى. Och sa, jag är er herre, den högste. فَأَخَذَهُ اللَّهُ نَكَالَ الْآخِرَةِ وَالْأُولَى. Så Allah straffade honom som ett avskräckande exempel i både det sista och det första. إِنَّ فِي ذَلِكَ لَعِبْرَةً لِمَنْ يَخْشَى. I detta finns säkerligen en förmaning för den som fruktar. أَأَنْتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ بَنَاهَا. Är ni en svårare skapelse eller himlen som han byggde? رَفَعَ سَمْكَهَا فَسَوَّاهَا. Han höjde upp dess tak och fulländade den. وَأَغْطَشَ لَيْلَهَا وَأَخْرَجَ ضُحَاهَا. Och mörklade dess nätter och förde fram dess dagsljus. وَالْأَرْضَ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَاهَا. Och efter det bredde han ut jorden. أَخْرَجَ مِنْهَا مَاءَهَا وَمَرْعَاهَا. Han lät dess vatten komma upp ur den. Samt dess betesväxter. وَالْجِبَالَ أَرْسَاهَا. Och bergen har han satt fast. مَتَاعًا لَكُمْ وَلِأَنْعَامِكُمْ. Allt detta för ert
och er boskapsnyttjande. فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى. Men när den största förödelsen kommer. يَوْمَ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ مَا سَعَى. Den dag då människan kommer att minnas vad hon strävade efter. وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِمَنْ يَرَى. Och den djupa elden tydliggörs för alla som ser. فَأَمَّا مَنْ طَغَى. Så vad beträffar den som överträdde? وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا. Och istället föredrog det världsliga livet. فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى. För honom är den djupa elden säkerligen boplatsen. مَن خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى. Men beträffande den som var rädd för att stå inför sin herre samt hindrade själen från den onda lusten. فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. För honom är paradiset säkerligen boplatsen. يَسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ أَيَّانَ مُرْسَاهَا. De frågar dig, Mohammed, om stunden när dess ankomst är. فِيمَ أَنْتَ مِنْ ذِكْرَاهَا. Hur skulle du kunna tala om den? إِلَى رَبِّكَ مُنْتَهَاهَا. Kunskapen om dess slutgiltighet hör till din Herre. إنما أنت منذر من يخشاها. Du är däremot skickad som en varnare till de som fruktar den. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. Den dag då de ser den kommer det att verka som om det ej vistades förutom en kväll. Eller en förmiddag.